Jag har bjudit in Helena Bergström och Marie Göransson. Väldigt roligt att ni är här. Det är framförallt med anledning av ett dockhem 2 som går på Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm. Och det är, vad ska man säga, en uppföljare av Ibsens berömda dockhem. Kan man göra det, tänkte många. Ja, vi gör det. Och det är bra, tycker jag, för att det som man undrar, när den scenen som det slutar med Ibsens verk, får man verkligen säga, är ju den här berömda dörren. Mm. Hon går ut genom dörren. Och vi har faktiskt bilder på en enorm dörr som är med även i den här uppsättningen, som ju är en viktig symbol också. Ska vi se om vi får fram den här. Där ser vi den. Och där kommer nämligen, ja, där ser vi ett utbrott från dig, Marie. Men det är egentligen så att Nora kommer tillbaka. Mm. 15 år senare. Varför det, då? Har hon ångrat sig, eller? Nej, det har hon inte. Nu är det nämligen så att jag kan förklara bara. Det är inte vi som har hittat, inte jag och Marie som har hittat på den här pjäsen. Nej, och det är lite intressant, ja. En parentes. Det är en ganska ung amerikansk dramatiker. Precis, han heter Lucas Natt. 42 år tror jag han är. Ja, och den har gått på Broadway. Den har fått Tony Awards och allt möjligt. Väldigt prisad pjäs. I USA. Den är inte då. Vi hade faktiskt Europa-premiär på den då för i september. Och Lucas Natt, han det sägs då att han satt med sina kompisar och diskuterade då Ibsens dockhem. Och så snackade de om vad hände med Nora när hon gick ut genom den där. För de som inte kan Ibsens berömda verk, så var hon helt inlåst i sitt äktenskap och höll på att bli galen. Och till slut så går hon. Ja. Och jag spelade den rollen för vi hade premiär för 16 år sedan, men vi spelade den i 2 år. Så 15 år sedan så spelade jag faktiskt på samma scen, Nora. Och nu så kommer jag då tillbaka 15 år senare i Lucas Natts tappning. Men i alla fall när han satt där med sina kompisar så sa alla, vad hände med Nora när hon gick ut genom den där dörren? Och alla trodde på något sätt att hon hade gått under. Då sa han, nej, men jag ska gå hem och skriva tvärtom. Så Nora kommer tillbaka och har inte gått under, utan är en feministisk författare som skriver under pseudonym. Ja, precis så. Jag står ju där som kvinnan som, hon har en ganska liten roll i originalet, Ann-Marie, barnjungfrun, men har ju nu en större roll i den här pjäsen. Och hon har tagit hand om de tre barnen och Torvald, mannen, som hon är väl lite dolt förälskad i. Hon har ju blivit frun i huset. Och så kommer då Nora tillbaka. Och förstör ordningen, kan man säga. Ja, det gör hon ju så småningom, men jag är väldigt glad när hon kommer. Hon har ju skrivit ett brev till mig. Så det är ju bara jag som vet vad hon, eller ja, till mig hon har vänt sig. Och jag har tillåtit henne att komma när han är på banken. Och sen händer det ju saker naturligtvis. Mm. Så att, ja. Men ni spelar fruktansvärt bra, tycker jag, som var där och såg den. Och jag tänker också att det här är ju en blandning av systerskap och att man är konkurrenter. För det är konkurrens om utrymmet, det är konkurrens om mannen, även om om Nora inte vill ha honom, så är han ändå den som på något sätt styr den här familjen. Ja, man kommer aldrig ifrån det. Det är väldigt konstigt. Men han blir ju väldigt central. Mm. Även här, fast man kämpar som ett djur för att han inte ska bli det. Men det blir han i alla fall. Nu är ju Filip Sandén en väldigt tjusig kar i sig. Och en bra skådespelare. Och regissör, det är han som har regisserat det här. Så det är klart att hade han inte varit det, men det är fan också alltså, att de alltid blir centrala. Men, och det är det hon faktiskt, det jag måste säga med den här då. Det är ju Nora, vad ska man säga? Det är ju inte det som vinner ändå i slutet. Nej. Det som vinner i slutet är den här fortsatta, ska man säga. Förbannelsen? Eller vad? Nej, men kampen också att vi måste gå vidare. Ja, men vad den här pjäsen gör, som jag tycker är så extremt fascinerande att få spela, är att den vänder och vrider på alla perspektiv. Och ändå så är det essensen är att vi måste gå vidare tillsammans. Det är det som är fantastiskt, som är budskapet. Sen inte minst att få spela mot dessa fantastiska skådespelare. Matilda Ragnestam spelar min dotter. Ja, men innan vi går vidare på det, för jag tänker att Filip Sandén spelar då mannen som spelar så otroligt nedtonat och ändå har så mycket makt. Det är väl nästan kusligt, det är klart att han har ekonomisk makt. Men man känner fortfarande igen det här. Ja, men det är också väldigt intressant att det är så, va? Så att det inte plötsligt rasar in någon
Jag tycker han speglar vår tid oerhört bra. Mm. Den här makten finns ju. Du behöver bara slå på nyheter så rasar det in såna här gubbar i kostymer och sitter runt långa bord och har den här makten. Och man tänker ibland... Som är självklart. Den är självklart. Var har de fått den ifrån? Och varför? Mm. Och jag menar, man kan ha hur mycket knytblusar man vill. Jag tog en sån idag. Bara för att jag tänkte att de säger att vi ska lägga dem i byrålådorna. Och då köpte jag en för att bara för att visa... Trots va? Mm. Men trots detta med knytblusen så har de ändå detta. Och det tycker jag är så fascinerande. Men nu spelar vi det här och vi spelar det och folk lyssnar på vad vi säger. Därför att det är lätt att förstå. Det är viktigt också. Mm. Att man inte pratar över huvudet på folk. Men dottern är ju jätteintressant också. Ja. Man skulle ju kunna tänka sig att hon är stolt över sin mamma, att hon går... eller fortsätter kampen och hon revolterar då på sitt sätt. Ja, hon å andra sidan så har ju de inte haft någon kontakt genom de här åren. Och hon då, som ofta nästa generation gör, på något sätt demonstrerar lite emot det föräldragenerationen gör. Mm. Men å andra sidan så känner jag ändå, som spelar Nora, att det ändå... Även om vi får se de perspektiven så är essensen av allting att det måste kämpas på, det måste gå vidare. Och vad den här pjäsen gör som är så extremt fascinerande är att den är fortfarande 15 år senare. Det är sekelskiftet det handlar om det här. Och då hade kvinnan, hon kunde inte ta ut skilsmässa utan att ha en verklig bevisa att mannen gjort något fruktansvärt mot henne, som hon säger. En man kunde ta ut skilsmässa helt utan grund. Det var ju liksom, nu ser inte lagarna ut på det viset, men det ligger ju ändå där. Det ligger där som vi pratar om att mannen, det finns, den här makten är fortfarande där och därför fast jag måste avbryta nu så att kvinnor, vi vill ju ändå vara med våra barn. Alltså, vi vill ju att lämna sina barn. Alltså skulle vara... Varje kväll när jag hör det där så känner jag... Aldrig i livet jag skulle kunna göra. Du menar när Nora är på väg att lämna eller har lämnat? Ja, vi pratar om det den scenen mellan oss. Det är inte svårt att ta till tårarna. Va? Därför att det hon har gjort... Det är något oerhört alltså. Mm. Och det tycker vi idag också. Det är något oerhört. Men är det inte intressant att man blir så... upprörd över att kvinnor gör så jämfört med att män har gjort så i alla tider. Mm. Ja, och det är moderskapet som gör det. Ja, det tror jag. Det kan vi aldrig ändra på. Alltså det, nej, men vad det är på något sätt så är det ju förstås det är ju ingen förälder som vill lämna sina barn. Och det visar ju här också att det är ett sacrifice, ett offer som hon måste för att kunna kämpa vidare, så är det är fruktansvärt för henne. Och det är fruktansvärt förstås det hon... Nu sitter jag och spelar Nora som jag... Ja, jag märker det. Nej, men det är... Men det är ju vissa kvinnor som har gått före, som har varit tvungna att offra på det här viset. För när hon kommer tillbaka har hon ju förlorat sin dotter. Ja, det är fruktansvärt. Men man sätter ju problemet under debatten. Ja. Och det är ju det teatern är till för. Den är till för att underhålla också och roa. Men berätta en historia så att man där ute kan ta till sig olika åsikter och diskutera. Mm. Så att det är klart att det blir draget till sin spets som dramatik ska vara, om det ska vara intressant. Har ni hört diskussionerna efteråt? Nej, tyvärr. Ungefär som det, jag har ju haft lite eller ganska mycket kontakt med publik som har varit där och så där och som har hört av sig. Och det är ju det här som vi sitter och diskuterar nu. Men likväl... Så finns det liksom en kraft i föreställningen också för, tycker jag, inkluderingen att gå vidare tillsammans. För det som händer är ju också det att mannen vaknar upp på något vis ändå. Ja, och att det finns en det här att... Alla är förlorare, känns det som. Ja, precis. Men man kan också acceptera då att vi är förlorare, eller så kan vi ta varandra i hand och bli vinnare tillsammans. Det är ju det som, men alla är förlorare på att det här gamla systemet vidmakthålls. Ja, det är bara föråldrat. Nu ska vi ju ut med det här landet ett tag, förmodligen. Spännande. April-maj. Vi ska ut. Hur är det att spela ihop då? Hade ni gjort det tidigare? Nej, aldrig. Det var det som är lite kul. Att ja. Eller det, mycket kul. Det var ju en väldigt rolig upplevelse. För,
Jag har aldrig träffat någon som pratar så mycket. Och jag tror att jag någon som pratar mycket. Vi pratar lika mycket bägge två. Och det återspeglar sig på scenen. Alltså det finns ju temperament bakom det. Absolut. Så mötet på scenen blev ju oerhört överraskande, måste jag säga. För att vi säger våra repliker dock. Första repetitionerna, sen plötsligt en dag när det sitter lite och vi hade publik i våras första gången. Då var jag när jag öppnade dörren och Helena stod där i sin ljusblå klänning. Och då tänkte jag, men vad är det här? Jag ska möta. Och då blev det verkligen ett möte. Aha. Ibland blir mötet på scenen inte alltid ett bra möte, eller ett möte som man tycker. Men här är rejäla möten på kvällarna. Mm. Och det är väldigt roligt att spela. Inte så vanligt, tycker jag. Nej. Så det är det inte så vanligt? Nej, jag tycker inte det. Efter 50 år tycker jag inte att det händer ju då och då. Men det här är nog extremt ovanligt. Alltså, att det är. Och sen, tyvärr har jag ingenting med Matilda Rangerstam, som jag tycker är strålande bra. Och Filip har jag en liten plutt med. Han är också väldigt skarp på scenen. Ja, det är verkligen fyra oerhört bra skådespelarprestationer, tycker jag, i sina roller. Tack. Och sen ska man väl nämna en person till, som är med och regisserar. Gunilla Rör. Ja, som har varit in. Ja, och stöttat oss också, eftersom Filip står på scenen. Mm, och samtidigt, och hon har varit fantastisk. Nej, det har varit ett underbart arbete. För mig är det en ära förstås att spela mot Marie, men också en fullständig livsavgörande för mig att träffa människan Marie. För, oj. Ja, nej, men det är faktiskt, nej, men jag tycker det har varit fullständigt fantastiskt. Så jag älskar dig, Marie Göransson. Det var väldigt fint. Nej, men det känns ju verkligen, det som du säger, det är temperament och det sprakar på scenen verkligen. Ja, det är lite olika varje kväll. Mm. Det är inte som hugget i sten, va? Utan det händer väldigt roliga saker, va? Där vi vågar med våra temperament svänga åt olika håll. Ibland lite mindre, ibland lite mer. Men du, jag tänker på Helena som byter roller hela tiden, inte bara roller i pjäser utan regisserar och spelar. Och så. Du, har du aldrig varit sugen på att göra det? Nej. Varför då? Du tycker ju så mycket om allting. Ja, men det är en oppositionsmänniska. Nej, jag tror inte att jag har talang för det. Jag kan tycka saker när jag sitter och tittar. Mm. Och jag kan tycka saker under repetitionsarbetet. Och jättebra att säga saker så här. Men jag har inte den helhetsbilden klar för mig. Och ingen längtan att regissera. Mm. Men däremot, så jag tycker det är fantastiskt som du håller på. Hon är ju en arbetsgivare. Hon är ju galen, va, den här människan. Hon är ju aldrig still. Nu har hon ju gjort så fin med Mia Färingers jätteshow. Mm. Som går på Globen och runt. Jag bara blir alldeles matt, va. Men det måste finnas såna. Du ligger inte på latsidan direkt. Nej, jag ligger inte på latsidan. Men brukar vara här nämligen på torsdagen. Jag är här då. Men jag är väldigt bra i opposition. Sitta bredvid, titta, säga, tycka saker. Men inte ta ledningen. Nej. Vad tänker du när du har träffat Marie om... För det som jag tycker är så spännande med er arbetsplats är att alla åldrar finns representerade. Det kan man bli, det är lite unikt, tycker jag, att man behövs. Sen har det alltid sagts att det är mer fler roller för manliga skådespelare när de åldras och så vidare. Men jag tycker inte man riktigt känner det på samma sätt längre. Nej, det är många fler kvinnor som är på scenen. Det händer mycket nu i vår bransch faktiskt, med att fler nyskrivet och en vilja, även om vi har väldigt, väldigt mycket kvar, en vilja att vilja berätta olika perspektiv, men också att fokusera på kvinnor också, mer än vad det har varit. Mm. Men som sagt, det är väldigt, väldigt långt kvar. Men vad det också gäller vårt yrke med ålder, så är det fascinerande. Åldern, den räknas inte så, utan det är... Det är mötet med människor och att man faktiskt kan fortsätta jobba in i det sista. Det är fascinerande och otroligt betryggande på något vis att det går. Det måste vara utvecklande att mötas på det sättet. Är det inte konstigt då när det är så att vi inte har fler kvinnor i politiken? Ja. Att vi inte har... Alltså, det är ju inte klokt, ett sånt u-land, att vi aldrig har haft en kvinnlig statsminister. Mm. Att vi inte, det är inte ens på tal, alltså. Det är bara gubbe ut och gubbe in. Tänker, men herregud, var är tjejerna? Alla dessa begåvade tjejer. Var tar de vägen?
Men... Ja, Anna Lind var ju självklar, och det vet vi hur det gick med det. Men de andra... Mm. Nej, jag förstår, jag tycker att det är genant. Det är, ja, jag tycker också i vårt land så är det genant. Det är inte så i andra länder. Nej. Jag förstår inte riktigt att... Nej, jag förstår inte. Jag håller med Marie. Är alltså som har hänt. Jag tror att gubbarna är... Männen är för jävliga helt enkelt, alltså när det kommer in, när en kvinna kommer upp. Jag tror att det ligger i deras hand. De ska inte fram alltså i politiken. De ska bara inte fram. Bort med dem. Och det tycker jag är... Men herregud, jag är en gammal människa. Jag blir galen när jag ser dessa. Ta fram en kvinna nu, fort, tycker jag. Ja, men jag tror att de viker så då lite. Bara, men det är en demokrati, vi måste se till att de kommer fram också. Ja, men, ja visst. Rösta fram fler. Men demokrati, vilket ord är det då? Det är ett bra ord, men det måste vara innehålla något också. Mm. Får ta en annan gubbe då? Ibsen. Mm. Ja. Där brukar du alltid säga, jämfört med Strindberg, ytterligare en gubbe Strindberg, ja, att du känner dig så bekväm med Ibsen och du känner dig i opposition med Strindberg. Jag vet inte om du känner det. Jo, jo, men jag är precis tvärtom. Jag kan säga Ibsen. Jo, för att jag känner att han tar ansvar för de här kvinnorollerna. Och du är med mig, jag förstår. Han har ett perspektiv, samhälleligt perspektiv. Medan jag känner att August Strindberg, han, liksom, det är hans frustration jag måste spela. Men tar man bort scenanvisningarna i Strindbergs pjäser så blir det genast mycket lättare. Mm. Men de här scenanvisningarna är... Hon kastar mig med märgen. Det är så här, där kommer allt sånt här. Så här ser jag på henne. Men ska man säga, om man bara tittar på replikerna och dramatiken så är det mycket enklare med Strindberg än vad jag... Men Ibsen... Men jag ska bara säga en sak. En sak med Ibsen, så är det så här med Nora då. Så tänk vad han skrev. I slutet på 1800-talet så skrev han den här faktiskt. Det var en revolution när den här pjäsen kom. Nora var första kvinnan som faktiskt tog det här steget. Den skulle ha utpremiär. Jag pratar fort nu. Ja, så att jag hörde. Kommer... Du pratar väldigt fort. Jo, så i alla fall... Ta det lugnt. Nu tar jag. Jo, så skulle den i alla fall ha premiär på i Tyskland. Urpremiär i Ibsens Ett dockhem. Och då ville de att han skulle ändra slutet, för hon får inte gå ut genom den där dörren. Och då ska Ibsens fru ha sagt till honom att om icke Nori går så går jag, säger hon. Och det klingar i mina öron. Därför är vi kanske Ibsens fru som jag tycker. Som du tycker mest. Men vad är det du känner igen dig i Strindberg? Eller vad du tycker? Nej, jag har ju spelat Strindberg mycket mer i och för sig. Men jag tycker ju att Strindberg är underbar på det sättet. Att han är pang på rödbetan. Ibsen tar ju en stund på sig och lindar in och mal ett tag med sina... Och det är jätteintressant och väldigt bra. Men jag älskar Strindberg, för det är bara bam, rakt på bara. Mm. Och han var ju inte mindre chockerande med fröken Julie som inte fick spelas. Den förbjöds ju. Polisen kom ju in och sa att nu får det vara slut. De tog ju bort den från Strindbergs intiman. Så att det var ju... Men de var ju underbara ihop, för de var ju samtida. Och de avskydde varann och älskade varann. Mm. Så att... Man skulle inte vilja vara utan någon av dem. Men jag kanske känner att jag spelar hellre. Men det beror på att jag har spelat Strindberg mycket mer. Men kommer inte båda åt det som inte bara är kvinnligt, manligt, utan mänskligt? Mänskligt. Att man har problem med svartsjuka, avundsjuka. Absolut. Ni är ju genier båda två. Ni är ju fullständigt fantastiska dramatiker. Mm. Det är ju inte klokt att vi har två sådana i Norden. Mm. Det är helt otroligt. Och ni, de som nu vill titta, vi hoppas att många blir sugna. Hur länge spelar ni i Stockholm? Vi spelar, nu ska Stadsteatern stänga för renovering. Så vi spelar faktiskt till 4 december. Är vår sista på Stadsteaterns stora scen. Sen har vi blivit inbjudna till London, spelar på Barbican Theater. Mm. Så det undrar vi om vi kan göra, men det hoppas vi verkligen. Dela inte rum då, för då kommer ni inte kunna sånt. Nej, vi kommer bara prata. Och sen så är det då olika tankar vad vi ska kunna fortsätta spela den. Men i Sverige ska vi ju månadsskiftet april-maj ut till de stora städerna. Mm. Förhoppningsvis att det blir så. Vad roligt. Ja. Kul att ha er här. Vi pratade väldigt fort, gjorde vi det? Jo, men vi var tre som pratade så gick bra. Hörrni, tack.